Hej, det skulle vara jag, en liten video här. Om ni inte har sett Tove Helgesson så har ni missat någonting, för att hon är, oh my god, jag älskar bara den tjejen. Alltså hon är ung, men hon är fan sig själv. Och jag tycker liksom, fattar inte allt det här jävla näthat hon får och att folk säger att hon har sociala fobier och sånt. Men hur fan vet ni? Ni är väl inte i hennes kropp, ni är väl inte där och känner. Ja, om ni undrar vad jag på, jag ska fixa mig snart för min man fyller år idag. Men det är min älskade sköna unicorn-dräkt. Jag har köpt den på H&M. Jag bara älskar såna. Kanske jättetöntigt, men jag kan säga så här. Jag är 42. Och jag är stolt att säga att jag är en av hennes chokladbitar. Jag bara älskar Tova. Och ja. Grattis Tova till dina priser, du har förtjänat dem. Lyssna inte ett fucking skit vad andra säger. Kommer alltid finnas någon som hatar, och det ska du bara skita i det. För det är alltid idioter i denna världen. Men jag fattar inte hur man kan skriva och säga massa sådana hemska saker. Att det är hennes fel, att hennes pappa tog livet av sig och sånt. Alltså det är fan aldrig någons fel. Det är ett val man gör själv. Men det är ingen som ska lida för det. Vad ska jag då säga? Jag har mått dåligt innan i mitt liv. Ja, jag har varit en sån som har skurit mig själv. Som ni kan se här. Vad ska jag skylla? Ska jag säga att det är min dotters fel? Nej, det är som man mår. Jag tycker det är så jävla fel att hacka på någon om man inte vet någonting. Och man inte lever den personens liv. Så jag tycker bara, ja, tummen upp för Tova. Skit i allt vad alla andra säger. Och jag kommer länka hennes kanal här nedanför. Så ni kan följa henne om inte ni redan gör det. För annars har ni missat någonting. Men jag tycker bara, fortsätt som du gör Tova. Och 1000 miljoner gånger grattis för dina priser. Du är värd det. Okej, ha en fortsatt underbar och bra dag. Hej då.